Jag tyckte det var en tuff match. Tycker väl att vi skapar en del chanser. Det gör ju de också. Vi får ju vara väldigt nöjda med resultatet. Och nu känns det som att vi har en bra chans. Har det tufft varit där ute då? Nej, de är duktiga, framförallt offensivt. Vi hittar vissa svagheter i deras defensiv, men offensivt så är de ju duktiga. Hur glad var du över målet? Jo, det är klart. Det var en jättelättnad och otroligt viktigt att göra ett mål på bortaplan. Vad tror du om era chanser i returen? De tror jag är goda. Det räcker med 1-0 och det ser vi som väldigt positivt.